Malin! Kom igen, kör då! Bra Belize! Kom, balans! Balans! Kom, balans! Kom igen! Balans! Balans! Bra, kom igen nu Malin! Kör! Tunnel! Ja, spring då! Bra! Kom igen då! Vippen! Stanna! Vippen! Bra, kom igen! Bra! Spring nu då! Skynda dig! Skynda dig! Spring! Slalom! Bra! Kom igen nu då! Ja, spring! Kom igen! Kalla. Bra! Spring! Fart! Kom igen! Kuta då, Malin! Ja! Det är det bra! Kom igen! Ja! Gasa nu då! Kom! Spring!